Jag och Tom har flyttat in i ett skyltfönster mitt i centrala Stockholm. Och vårt mål är att vara inne där i hela 10 timmar. Och stort tack till våra vänner på Hedlundgruppen som har gjort den här videon möjlig. Okej, vad är det som händer nu? Ja, jag sitter faktiskt och spelar Roblox i ett skyltfönster på Lens City. Det är helt galet. Och vet du, vi kom på en grej. Man kan faktiskt skriva med en banan. Vi får det på en gång. Ja, vi ska se. För om man tar i riktigt mycket. Ja. Ser ni? Man ser typ att det blir någonting. Jimmy har ritat av mig och ni får avgöra vart det likt eller inte. Så här blev det. Wow. Men det där var för bra, eller? Vad sker här, Tom? Just nu, alltså vi är lite långtråkigt här. Men det jag håller på att göra är att jag ska bygga ett jättehögt torn med hjälp av våra produkter. Åh! Yay! Nej! Det där gick inte ens som jag hade tänkt mig! Pappersflygplan challenge! Det är svårt det här. Ska du kasta hela blocket eller? Nej, det är inte. Jag ska ha den här så underlängd. Så jag och Tommy börjar på ett väldigt effektivt sätt. Vi får se hur Yumi gör. Men då, du har ju gjort en annan böj. Vi visar upp dem nu så får vi se vem stycken de tycker. Då börjar vi med Thomas aircraft. Åh! Oh, okej. Okay. Skojar du med mig? Det är okay. Min tur. Wow! Varför vart alla för... Alla vart så glada för att du vann för? Wow! Ska vi ta dansen där? Matdags! Mm. Oj, jag värsta inzoomar på Jimmys ansikte. Kolla. Nam, nam, nam. Snabbigt, men mättande. Men... Nam, nam, nam. Man får vara kreativ för att hitta på roliga saker här inne. Mm, och det har faktiskt gått 2 timmar sedan min senaste var. Gick in här i buren? Nej. Två och en halv timma. What? Två och en halv timma? Ja. Det är helt galet ju. Ja, men inte lika galen som dig. Vad är det du har kommit på nu då? Så, vi har ju en lista här på saker vi ska göra under hela dagen. Och jag kom på en ny sak vi ska göra. Nummer 6. Kommer på en egen dans. Oh. Ska vi göra det? Ja, det tycker jag att vi ska göra. Nice and good! Vi har byggt världens högsta Yumi och Tommy-torn. Kolla. Wow. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Wow. Och boom, boom, boom. Men vi kanske ska sätta Tommy-påsen på toppen? Nej. Va? På toppen ska det vara en Yumi-påse, självklart. Okej. Låt se då. Men nu får vi se om Yumi klarar av det. Håll tummarna nu. Och det vinner lite, men det går ju. High five. Så bra, vi gjorde det. Så, Yumi sitter nu och gamar lite grann. Vänta, jag ska spendera 10 000 Robux för att uppgradera det här. Vänta, den där trycker okay. jag på. Okej, det är dina pengar, det är ditt konto. Så. Ja, jo, exakt. Men, eller? Vänta nu, ta bort den där. Den? Ja, Yumi, är det... Men det där är mitt konto ju! Vad gör du igen? Ny challenge. Pennkastning. Så, Yumi ska pricka pennorna i min gula mugg. Och jag ska pricka... I den blåa muggen. Okej, då kör vi. Första kastet. Ja. Åh! Åh! Nu börjar den närma sig. Nej! Ah! Nej! Åh! Det där var den närmsta hittills! Nej! Ah, lite för långt. Oops. Nej. Det känns som att det här är en ganska omöjlig uppgift, Jimmy. Uh-huh. Men vi fortsätter att testa. Nej. Jag kommer närmare. Ja. Nej. Okej, bra jobbat. High five. Den där var svår. Så vem vann egentligen? Skriv ner i kommentarsfältet. Vem tyckte ni det var som vann? Det var dem! Vadå, var det ni som gjorde? Ja, det var det!
Jag är helt sjuk. Vad gör du för någonting förresten? Du har hittat Jeff. Ja. Eller du menar Jeff. Jag håller på att rita Jeff just nu. Okej. Men det där var inte schysst. Nej, okej. Då får jag hälla vatten på dig då. Ja, imorgon. Imorgon? Nej, nu är det min tur. Nej. Nu är det min tur att hälla vatten på dig. Nej, jag springer hit. Jag är helt oskyldig för allt som har hänt. Jag och Jimmy fick världens mest briljanta idé. Ja, jag tänkte att vi skulle möblera om lite. Alltså, skriver du lapp då? Möblerar om. Det är då uppgift nummer 6 vi ska göra. Möblera. Möblera. M-ö. Ja. Så. Nu ska vi ju sätta upp den här också. Här har vi tejphörnan, mina vänner. Möblera om i skyltfönstret. Ja. Så du får vara projektansvarig nu. Mm. Och det vi ska göra är att vi behöver flytta den dit. Vi behöver flytta den där mer. Till fönstret. Och sen så ställer vi dit den. Okej. Och så kan vi ta den runda puffen också. Det här är en ganska bra start ändå tycker jag. Det ser ut som att du står i en butik nu. Välkommen till min butik. Där får du. Aj, så där gör man inte mot sina kunder. Så, vi ska ha en rittävling nu. Och jag frågade publiken här ute vad vi ska rita för någonting. Och de kom fram till att vi ska rita våran hund Hina. 1, 2, 3. Nu kör vi. Det här blir bra. Okej. Okay. Det verkar alltså min såg ut så här och Jumi såg ut så där. Mm-hmm. Det är klart det var jag som vann. Jumi vann. Just nu, vi ska bygga en stor tomgubbe i papper. Ja, det är det och vi håller faktiskt på. Kolla, ben. Kolla, jag ska ha det här suddgummit sitta där. Som en t-shirt, som en tom t-shirt. Hallå där alla mina vänner, det är jag som är tom. Hej Jimmy, hallå. Lyssna på mig nu. Så bra. Alltså, jag är ganska stilig, vad säger du själv? Jag är väldigt räkanstilig, ja då. Men du, vart ska jag stå någonstans, din läkarbajsare? Men jag tycker att du ska stå här någonstans. Okej, okay. Oh! Det där var inte riktigt vad jag hade tänkt att du skulle göra. Ja, det var mycket ner. Det där. Det är jag ju. Bygga gummigubbi papper färdig. Men check på vart den. Vart är den någonstans? Du ska få se den här. Kolla. Så först har vi ju Tommy som ni nog har sett, eller hur? Uh-huh. Och sen så, titta, mitt flyg i mitt hår. Det där är ju mitt hår. Ja. Så om jag ställer dem här. Snabb uppdatering! Jag och Tommy sitter och ritar just nu. Jag försöker rita av min egna gubb. Jag är inte så bra på det, okej? Okay? Och Jimmy sitter och gamar. Yep. Men det är flera som kommer tillbaka här som vi har tidigt i morse. Hallå? De är tillbaka igen. Ja. Ah. Och just det, jag glömde visa er hur det vart. Titta! Boom, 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 boom! Det har varit ganska bra ändå, tycker ni inte det? Det är väl tur att det inte är jag som ritar våra karaktärer, eller vad säger du? Ja, det är nog rätt så tur. Ja, den ska vi sätta upp här borta, bredvid våra Hina-teckningar. Jimmy? Ja, vad är det? Det är typ en kvart kvar bara nu. Jag vet, de har gått så lång tid och vi har inte gått ut här en enda sekund. Vi borde ju ha slagit världsrekord på hur länge vi har varit här i det här skyltfönstret. Ja, vad tror ni? Har vi slagit världsrekord i att vara längst i ett skyltfönster någon gång? Ja. Skriv i kommentarsfältet. Tänk, i så fall har vi ett världsrekord ihop. Det är så coolt! Yeah.